Ja, tjena allesammans! Då har vi kommit till första jubileumet för mig. Det är ju 50 gånger jag har gjort fredagsspecialen som har bytt namn till T's fredagsspecial. Inte så mycket, men fredagsspecial med T, T's fredagsspecial. Och det känns ju roligt att det har kommit upp till så länge. För att det finns saker som har kommit på bloggen och har gått ut. Men det här har stannat kvar, precis som J's hörna. Och jag tänkte faktiskt inviga en ny grej idag också. Som finns på bloggen, och det heter Det senaste med T. Och det ska jag ta upp här, och ni förstår säkert vad det kommer handla om redan. Och sen kommer vi titta på lite olika, blir väl en 30 sekunders video på några saker och lägger till lite musik på det. Och sen så tänker jag önska er god jul och ett gott nytt år också, för det är bara strunt det jag kommer prata om. Vi har klätt julgranen och den är lika fin som alltid. Och vi har även en julgran utanför. Och så har vi, ja det kan jag filma förresten, och så har vi en liten tomte på framsidan och massa paket. Och godis är bakat och gjort sådär. Jag tänker ta upp då Det senaste med T. Och jag kanske borde göra en trudelutter också, men i alla fall. Det är såklart jordens undergång. Och om det skulle vara sant så skulle inte jag sitta här just nu. Jag har skrivit det i Smålandsposten. Jag kan visa. Så står det lite. Och om jag ska säga lite vad det står och handlar om, så handlar det om att universum får skynda på om det ska vara jordens undergång. För det kommer inte hinna helt enkelt. Det får komma tillbaka nästa år. Det är ju, har ju lockat väldigt många turister till hotell och sånt i Mexiko bland annat. Och lite sånt där. Maya Indiana. Och Centralamerika ser jag också, där indianer har levt. Grejen med hela den här trudelutt-skiten är ju att deras kalender tar slut, och jag tycker att min åsikt är att varför ska vi ens bry oss om deras kalender tar slut? Vi har ju vår egen. Och det liksom, då skulle ju det vara helt annorlunda om folk verkligen trodde på att det skulle gå under. För att då skulle ju man inte bara sitta här. Nej. Och man skulle inte heller förbereda för till exempel Eurovision. Man skulle inte förbereda för nya biofilmer eller storsäljare eller någonting sådär. Och X-Factor och allting, och toppmodell och kom ut i Sverige och allt bla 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 bla. Nej. Det är bara nonsens tycker jag. Det är ju, så länge det finns folk som verkligen tror på det, så kommer ju folk att börja skriva om det. Ni hör ju konstigt det låter. Ja, det var ju för ett tag sedan så var det, ja, då 1993, då skulle jorden gå under. Det händer inte. Och sen så har det ju hänt fyra gånger till. Jag menar, har inte de liksom annat att göra än att diskutera jordens undergång? De verkar ju hoppas på det. Ja, ni hör ju konstigt det låter. Vad tidningen skriver om det, det är ju liksom ett inslag om medians intåg i samhället och hur mycket vi bryr oss om det. Vi behöver tydligen ha någonting att bekymra oss över. Det är ju, du har också kommit upp till det här med rasism och vad som är rasistiskt och sånt. Och årets julkalanka och sådana grejer. Det är ju bara skit tycker jag. Varför ens ta bort det? Och sånt. Jag bara, det är helt och hållet fånigt, enligt mig. Ja, men då så. Jag minns ju mitt första fredagsspecial. Då hade jag ju dels en annan kamera. Och, ja, jag ska gå och stänga här. Jag hade ju dels en annan kamera. Och så var jag väl, ja, jag har inte läst på mig om det här. Minns ni vad jag var första gången? Ja, nog. Började jag ju med de här gåtorna. Och hade mitt häfte och ja, lite sånt. Men jag fick ju inga som gissade på det eller så, skickade in. Och nu har vi ju gästis, alltså gästboken, som ni kan skicka in era gissningar
men jag kanske inte har förstått det ännu. Vi har ju bara haft det nya systemet en dag ungefär. Nej, men som sagt, ni kan ju alltså gästboken är ju till för alltså när vi kanske alltså era åsikter, det är till för att ni kan säga om det är jättebra eller om ni tycker att vi ska ha in någonting, kanske design, outfit eller vad tusan det kan vara. Och liksom få igång en diskussion mellan oss och er läsare, det är ju det den är till för, så jag hoppas ni verkligen använder den. För där är ju till för tävlingar också, och den är ju till för som gåtor, att man gissar och så, för det är bara roligt för oss, ja, för mig att se att ni bryr er, för ni kanske sitter där och gissar, men det vet ju inte jag. Jag vet ju inte det. Så därför försvann ju gåtorna ett tag, men det har ju kommit tillbaka lite nu, men jag är fortfarande ingen som gissar i bloggen, vilket är väldigt konstigt, för det är ju det man tycker vore det lämpligaste. Och nu ska vi, tänk om jag hade haft en Arne Weiss röst. Nu ska vi kolla lite på småsnuttar från tidigare fredags specialer. Och sen avslutar vi med att jag önskar er en god jul och ett riktigt gott nytt år, för det är ju snart. Och så hoppas jag att ni får många julklappar, för det är ju nästa fredags special, då har julen gått. Ja, så att nu hänger vi med lite på en tidsepok i fredagsspecialen när jag tar fram det bästa. Don't you know this love is really true? Shake your head. Ja, då avslutar jag detta jubileum med att säga god jul, gott nytt år och ha en riktigt gott nytt år. Hej då!